Arbetsmiljöveckan är i full gång. Idag vill jag att du tänker lite extra på hur du och dina kollegor mår på jobbet. Bravida ska vara en arbetsplats som välkomnar och respekterar alla. Vi har alla ett ansvar att ta hand om varandra. På Bravida är vi ett team och jobbar tillsammans. Om du märker att en kollega eller att du själv inte mår bra på jobbet, så prata med din chef, prata med ditt skyddsombud, eller du kan också alltid vända dig till HR i din division. Från och med den här veckan så kan man också anmäla diskriminering, kränkning eller trakasserier i BIA. Om det är så att du vill vara anonym så har Bravida en visselblåsarfunktion på vår externa hemsida. Ta hand om varandra och ha en bra vecka.